Ja, vi är där uppe på lösningen av det här tegningen av bruk. Jag tegner här bara en sån cirkel. Jag följer mig ganska trygg på att jag får till att tegna sidor. Så jag gör det bara sån. Och så skraverar jag 2 av de delarna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 delar. 2 av dem är skravert. Ok. 3/4, den är ju väldigt enkel. Bruk gärna linjal och det visst du trängde när du tegnade. Kan hända att läraren syns att det är viktigt att få det till att se sån ut, men jag för min del bryr mig inte så mycket om det. Det som är viktigast är att man kan kontrollera att du har skönt hur man gör det. Så är det 4/5. Jag fortsätter med cirkel. Jag har ju en liten metod på det här. Då ska 4/5 delar av den här cirkeln graveras. Alla de här är vektebruk. Det är 5/8, det är ju pizzan. Lag först 4. Och så delar du pizzan i enda mindre stycken, sånn så här. Bommar lite, men den är nu grej. Så skraverar vi 5 av de här stycken. 4/5. Så. 5/8. Alltså det går ju an att lage 7 på den andra måten. 3, 6, 7. Att du bara brukar rutor som så här. Del in figuren i 7. Och skravera 2 av rutan. Det är ju den tryggaste måten att göra det på. Hvis du inte är någon som är väldigt flink att tegna. Den här och så in i 4 rutor. Så. Och så ligger den här 5 rutor. Så. Och skraver eller fargelägg 4. Och när det är 8 rutor så kan det kanske vara förnuftigt att bruka 2 rader av dem. 2 × 4. Som så här. Så. Och så skraverar jag 5 rutor in här. 4. Och så 5. Så streken blir lite tydlig, så tar gärna blyanten över och så tänk dem tydligare. För det är viktigt att de streken kommer fram så att man ser figuren är delt i. Ja, de andra ser inte så värst ut. Så är vi på de som är mer än en då. 7/6, det är ju en uäkta bruk. Så vi trenger 2 figurer som är delt in i 6 begge 2. Här brukar jag bara rutor 3, 6 rutor på den första. Och så en ny en med 6 rutor under. Jag delar den in. Sån. Skraverar hela den första figuren. Det är 6. Och så är ruta i den andra figuren. 12/4. Ja, vi kan ju bruka cirklar för att en cirkel är ju ganska enkel att dela i 4. Du täller delar underveis. Så har du 4, 8. Tänk en till, ser vi hur många vi får då. 8, 9, 10, 11, 12. Det blir akkurat 3 hela. Så skraverar man det.
Så hvis du vet at svaret blir et helt tall, så kan du jo egentlig bare lage tre figurer og så skraver dem. Men læreren vil sikkert at du skal dele det inn i fire uansett, hvis det fjerde del av seks, hvis det seks del og så videre. Så jeg øver på blandet tall. Her det seks deler vi skal ha. Kanskje greist å bruke rute på den. 3, 6. Hele den første figuren skal skraveres. Skal tre av rutene i den andre figuren skraveres. Så er det 2 og 4 nideler. Ja, vi bruker bare ruter her da. Det er 9 ruter av 3, 6, 9, sånn. Og de to første trenger du egentlig strengt tatt ikke å dele inn, men den nederste må du dele inn i nideler. Så man ser at den delt inn i. Og fire av rutene i den skal skraveres. Mens på de to andre figurene så skal hele figuren skraveres. Så det er to hele og fire nideler. Så der, det var løsningen på oppgaven. Tegnebrøka. Men du vil fortsatt altså øve deg på det å tegne brøka, bare skrive opp noen ekte brøka, noen uekte brøka, blandet tall, og prøve å tegne det. Og så, sånn som vi var inne på her i sted, når du holder på å gjøre om mellom blandet tall og uekte brøk, så kan det være greit å bruke tegninger for å finne ut hvordan ting forholder seg. For da kan det være lett å gjøre om mellom de to, i stedet for å bruke de her regnereglene som vi har vært innom før. Ok.